Har du pratat något med Sara? Alltså, vad fan är grejen med det och Sara? Hon är så sjukt tråkig och personlighetslös. Du borde satsa på någon som Bella istället. Man väljer inte vem man är kär i. Kär? Du är inte kär, du är kåt. Och vad fan har jag sagt om det? Vadå? Ni ska ju fan att gå runt med tjack som om du vore smågodis. Säg! Har du sagt det till någon? Men jag sa typ bara att han liksom sitter i skiten, inte att han sitter inne. Du ser framför käften, dig. Käften, sa jag. Jag är så trött på allt som har med dig att göra. Jag vill inte vara en del av den här skiten längre. Det här kanske är min sista chans. Min sista chans att känna något. Sluta upp med den där satans charaden. Du bara låtsas. Alla fattar att du är kär i Bella. Jag tycker egentligen inte om dig, men jag förlåter dig. För jag älskar dig. Jag älskar dig.